Sverige. Ja, hej, hej. Hur försvann det här föremålet sen? Ja, det försvann över träden, eller bakom träden. När vi fick den här så såg jag trodde det var solen. Ja, jag var också helt inne på att det var solen. Men det är absolut. Lampan. Ja, det ser, nu ser jag ju lampan. Ja. Första gången jag såg jag inte det. Vi löser mellan 95-98% av alla rapporter som kommer in till oss. Men det finns alltid några fall varje år som vi inte riktigt hittar vägen till svaret. Ljuset från det här orangea ljuset som du beskriver, kom det från själva föremålet som sådant? Men det finns ju ett fenomen som har hängt med liksom hela tiden, och det är spökraketerna. Nej då Håkan, det är nog dags att sova nu. Ja, släcker. Det är en hård dag imorgon. Ja, det är som alltid. Så gott. Starka antur snöde. Nej, jag gör aldrig det.